är det? Är det skärrad? Jag förstår det. Det är inget ont någonstans. Verkar inte vara några personskador. En av dem är väl lite skärrad. De mår bra allihopa och det känns uttryckt. Nu håller Gojan och jag på att samarbeta lite här så att vi hjälps åt att lasta för att vi ska komma igång fortare med trafiken. Vi jobbar ganska bra ihop, vi som har jobbat några år inom kåren, så att vi hjälps åt. Det blir lite teamwork. Okej, jag är klar att åka. Jag är också klar. Tack för hjälpen, grabbar. Tack.